Alla har vi nära till en kyrkogård. De är en viktig del av vårt gröna kulturarv. Ibland är det små gröna oaser. Ibland är det som här, nästan en park mitt i staden. Och det här är platser som vi kanske borde gå till lite oftare. Inte bara i sorg och vemod, utan också för att meditera och få kraft av platsen. I Gröna Rum idag ska vi besöka en mycket märklig kyrkogård i London, Highgate Cemetery, en 1800-tals kyrkogård som väcktes ur förfall och slummer. Jag vet också att kyrkogårdar kan ge mycket dåligt samvete. Vi har ont om tid och det kan vara svårt att plantera på en plats som ligger i ständig full sol eller konstant halvskugga. Vi lämnar ett par planteringsförslag i programmet idag. Men allra först så ska ni få träffa Anna, kvinnan som måste lämna sin trädgård efter många års kärlek. Det var här det började. För 17 år sedan så flyttade en man till Tokyo. Han tyckte att det här huset skulle passa oss rätt bra. Klok som han var så öppnade han trädgårdsporten. För han visste ju att jag älskade det som levde och växte. Och jag blev betagen när jag såg denna trädgård, det måste jag säga. Den var vildvuxen och det var ogräs överallt. Dörrarna till bodarna stod och slog och de var trasiga. Ingen målarfärg. Gräset var en halv meter högt och det växte smörrevor. Allting var förvildat. Men mitt i det här förvildade så såg man de raka gångarna, boxbomsgångarna. Och det var en strikt ordning egentligen i detta virvar som fanns här. Ja, jag blev betagen. Inte alls avskräckt av allt arbete som då krävdes? Så långt tänkte jag inte. Nej, det blev jag inte. Utan det var mer min fantasi som satt i rörelse. Jag tänkte, det här kan man ju faktiskt göra någonting av. Gör en del av mig själv. Minns du vad du tänkte första gången att du skulle ge dig på då? Ja, det minns jag faktiskt. Att jag ville att det skulle bli en bild av mitt eget liv. Men riktigt hur, det hade jag ju då, just då ingen aning om. Men sen har jag fortsatt och tycker att jag har fått det rätt så bra som jag ville ha det. En trädgård för mig och inte för någon annan, precis. Och den är ju väldigt väl skyddad. Det är verkligen en privat trädgård här. Ja, den är verkligen privat. Och är det någon som kommer ut på gatan och tycker att den är fin när de vandrade, då är jag också glad. Men den är privat för mig. Man kan inte och mina barn och så. Mm. Man kan inte se mycket av den utifrån egentligen. Nej, det gör man inte. Men ålderdomshemmet ligger mitt emot. De gamla som går förbi, tittar in, får ett päron då och då. 17 år har du arbetat med den här trädgården, ja. Och varit en glädje för dig. Vi ska titta lite på vad du har gjort som har satt sina spår i trädgården av Anna Lundin. Ja, kom så går vi. Vilken del av trädgården känner du att du har påverkat mest, Anna? Ja, det är Örtagården. Det är Rosenkvarteren. Ja. Hur såg det ut här när ni flyttade hit? Ja, det var lite smultron och det var lite potatis. Mm. Ja, så var det inget mer ogräs. Nu är här ditt rosenkvarter. Ja, det ser ju inte så trevligt ut just nu. Tycker du det ser höstligt ut? Ja, det har sin skärm. Ja, absolut. Det är helt fantastiskt, jag tycker jag också. Vad är det du har här? Ja, min tanke var ju det att jag skulle ha rosenkvarter, 4 stycken. Så jag skaffade på en brädgård 4 stycken brede som jag sprutade med blått på och la ut som ett blått kors och en sten från Gotland i mitten. Mm. Och sedan vill jag ha en liten ram runt varje ros och där har du då lågvuxen oregano och där har du isop och där är det då en kyndel och där är lavendel. Och de skulle då inrama de olika rosorna. Mm. Och där är alltså min specialväninna Gislaine de Filigrand. Hon blommar... Så poetiskt. Hon blommar och hon doftar hela sommaren. Du ser de sista rosorna där? Ja. Mossrosorna. Och längst där borta finns en Jacques Cartier. Är de väl utvalda de här rosorna? Ja. På mina resor. Just det. De är inte köpta i Sverige. Och det är 1800-tals rosor. Jag tror att den rosen är en fransk ros. Det låter så. Gislaine de Filigrand, ja det låter så. Ja. Du har rest mycket och plockat hem mycket hit till din skånska trädgård. Ja. Har du haft svårt med att akklimatisera saker? Det har blivit lite tokigt.
Det som jag trodde skulle klara sig jättebra, det har ju inte haft så goda förutsättningar alltid. Det har fått vänta flera år på att det skulle komma, och sånt som absolut inte skulle ha någon möjlighet. Det har vuxit så det knakat. Har du någon exempel på det? En kanarisk ros. De har köpt upp i bergen på Gran Canaria. Som står i vulkanjord och full sol. Afrikansk hetta och kom till det skånska stuvliga jord. Den har blommat från maj och den blommar nu också. Helt fantastiskt. Dock doftlös. Man kan tyvärr inte få allt. Nej, man kan inte få allt. Men här doftar allt. Och även då ramarna runt omkring i doftande medicinalväxter. Gossen i det blå. Fröställningen är ju jättefin. Du har också experimenterat mycket i din trädgård. Du har haft roligt i den här trädgården, Anna. Fantastiskt. Du försökte dig på en vit hörna en gång. Hur gick det? Inte alls. Finns rester. Vit krysantemum. New Dawn med inslag av rosa. Men nej. Blir du ledsen när det inte fungerar? Nej, det kan man inte bli. Det finns ingen möjlighet. Det är bara att börja om igen och försöka nytt. Det blir någonting annat istället. Nej, det är ju frågan om att skapa och att låta livet skapa själv. Inte vara för hård i nyporna, utan låta växterna få ha sin egen art och sin vilja. Och vill de nu bre ut sig på 2 meter istället för 3, så må det vara hänt. Klart, en viss ansande hand måste ju vara där. Men det är fråga om lust och glädje med trädgården. Jag gick här och tittade och då såg jag en frösådd tomatplanta med en lysande röd tomat på. Den har säkert kommit med din kompost, tror du inte det? Ja. Ja. I grunden är det här en skånsk allmogeträdgård, Anna. Du har behållit formen noga. Ja, du ser ju de här strikta buxbomshäckarna som är ju grundstommen i trädgården. Och bakom dem kan man få leka så mycket man vill, som i sandlådan ungefär. Man blandar friskt. Men jag vill hålla kvar ramen. Om du ser så är gräsmattan liten här borta. Och den ska vara klippt till millimeter kort, så att allt det frodiga runt omkring ska stå som en skog. Men gräsmattan ska hålla sig strikt och lugn och leda fram till vattnet, till dammen som är där. Som också är en viktig del för dig. En stor del i mitt liv. Därför där dit söker sig bland annat katt. I mängder och dricker ur. De ser fantastiska ut när man ser dem med svansen i vädret, böjer sig ner och dricker. Fåglar. En och annan igelkott har mött sin död där. Ja, det är sorgligt men sant. Igelkotten bor i min kompost i en 4-rumslägenhet med bad och kök. Han har det bra, lika bra som du. Han har det jättebra. Han har det jättebra. Hur använder du din trädgård? Vad får den dig att känna? Ja. Jag använder den för att för min kondition. Här är mycket att göra. Många lass som går och mycket böjningar och mycket spadtag. Det är en viktig del i människans liv också att kunna röra sig. Och här går jag ofta och jag känner då doften av mina liljor och rosor. Och genom mitt huvud far då också alla dessa gamla läsarsånger som man lärde sig. Dikter. Någon man tänker på det som är viktigt i livet. Det är oerhört både spännande och uppbyggande att ha en sån här gång att gå i. Den här trädgården är också minnen av människor för dig. Ja, i högsta grad. Jag har ju träffat många trevliga Arlövbor som har varit mig till stor hjälp och berättat mycket för mig, just de gamla trädgårdar. Och jag har en särskild klockarkärlek, han heter Edvin, han är snart 85 år gammal. Och han gör allt för mig i trädgården, bland annat har han gjort de underbara rosenbågarna jag har som leder in till Örtagården. Han har målat dörrarna till de gamla utedassen. Han har överhuvudtaget varit mig till stor stöd. Och när jag tackar honom, vet vad han säger? Det är jag som ska tacka dig för att du ger mig arbete så att jag känner att jag lever. Det tycker jag är fantastiskt. Det är det.
Så honom tänker du på när honom du går i trädgården? Honom tänker jag, och så när jag då går i trädgården och ser växterna. Jag har en underbar trädpion. Jag har egentligen tre stycken. Och de har jag fått från Blekinge, från en gammal kär vän. Ja, då går tankarna dit. Du ser vikten av en trädgård. Nu kommer vi till det sorgliga i den här historien, Anna. Och det är att du ska lämna din trädgård nu. Alldeles snart. Ja, det ska jag göra om ett par veckor. Och jag vet inte riktigt om ordet sorg är det riktiga. Vemod, såklart. Mm. Här har ju hänt väldigt mycket. Barnbarn har vuxit upp här. Och... Men jag tycker också så att en bild av en gammal kär vän som går bort, som är gammal, kanske sjuk, försvinner ur en människas liv. Ja, det är inte sorg, det är vemod. Och kärleken, vet du, den är ju evig. Den försvinner ju inte bara för att föremålet är lite längre bort, utan den bär man med sig i hjärtat och den har man kvar när man själv dör. Så sorgen är obefintlig, men vemodet är stort. Så skulle jag vilja säga det. En tröst i det hela är ett brev du fick här om veckan. Ja, det var ju rätt fantastiskt. Det fick jag från kommunen där det står att, nu måste jag ta glasögon på mig här, att min trädgård kommer under en bevarande plan. Det står ordagrant så här: ni har en fantastiskt fin trädgård med den gamla strukturen kvar, med kvarteren bevarade. Det bör bevaras för framtiden. Så är det. Det är nästan som när du kom hit för första gången för 17 år sedan. Du tittade inte på huset, det var trädgården som gällde. Och det är den som är viktig fortfarande. Den är viktig. Det tog mig en timme att bestämma mig och den blev min. Växter som många köper med sig nu på hösten för att plantera på kyrkogården. Silverek. Lite dekorationsljung. Och kanske sån här prynärskål i lila. Och det är väl gott och väl om det är färgklickarna som man är ute efter. Men vi ska ge exempel på växter som varar längre. Här kommer lite mer silverek till dig. Ja, vad bra. Du behöver några stycken till, va? Två i alla fall. Två, räcker det? Ja, jag tror det. Här har du en till. Ja. Och så har jag då också med en dekorationsljung. Ja. En blomma för stunden, eller vad ska vi säga? Jo, det är det ju. De håller sig i och för sig ganska länge, men jag är mer förtjust i den här perenna ljungen, det måste jag säga. Ja, i rätt jord så varar den ju i flera år. Den gör det. I södra Sverige kan den till och med blomma om lite på våren. Ja. Det kanske inte är så där väldigt vanligt. Men en sån här i mitten kanske, som en färgklick. Ja, visst. Sen är ju då silvereken och den djungeln. Det är till för att byta ut på den här gravplatsen. Ja. Och man kan även ha en vas i mitten. Just det. Till exempel. Vas och en ljus. Så man har lite smycke här. För sen har vi gjort resten av rabatten som en perenn plantering som man inte behöver tänka särskilt mycket på. Nej. Och det är då... för ett väldigt soligt och utsatt läge här, de växterna du har valt. Ja. Det här med perenna växter på en kyrkogård, det är inte så väldigt vanligt. Nej, men det efterfrågas faktiskt allt mer. För att många har långt till kyrkogården och ja, det är kanske många syskon som ska dela på skötseln och så. Och då kan det vara bra en grundstruktur. Så här har vi satt en kant med en låg lavendel. Och sen som en liten trampmatta fram. Det kommer alltså växa ihop det här, fast det ser kanske kalt ut. Ja. Men jag som yrkesman tycker att det är väldigt tätt planterat. Det tycker vi har satt det för tätt. Ah, det beror på hur lång tid man har på sig tills det ska växa ihop. Mm. Men det är kattfot, en kattfotsmatta fram. Och som den kan man alltså kliva på för att komma fram på det hållet. Och sen har vi en vårblommande kuddflox där. Och så har vi några nejlikor med sånt grått, vackert bladverk som också trivs i solen. Bergnejlikor. Och det håller sig lågt allt detta, alltså marktäckande. Ja. Mm. Och så strandtrift som blir varsin liksom, liten grästuva med vita eller rosa blommor. Och så har vi högre, en sån här mer bild på sidorna kan man säga, lite konstverk. Det tycker jag var väldigt vackert. Av anisisop, som egentligen blommar tidigare än själva gräset som kommer här, där miscanthuset
som är ett lågt. Det blir ungefär en meter högt tillsammans båda de här. Så den här kommer att gå upp i samma höjd som gräset ungefär? Och dra till sig fjärilar. Och det är ju inte fel att det blir vackert och soligt. Och tåligt, behöver inte mycket vatten heller. Och att man får in också natur och liv på kyrkogården. Ja, tack vare de här lila stavarna. Mm. Men det här är då växterna för den väldigt utsatta växtplatsen. Ja. Där solen står på och man kanske inte alltid kan vattna regelbundet. Nej, visst. Och det bryr de sig inte om. De växer vidare ändå. Ja, visst. De klarar det mesta. Det man kan göra är att klippa av överblommat någon gång för att hyfsa till det. Mm. Men inte mer. Och sen är det om man vill sätta traditionella växter som isbegonier eller någonting sånt i framkanten. Mm, just det. Eller lösa blommor som du sa. Ja, visst. Ett annat väldigt utsatt läge på kyrkogården, det är den grav som ligger i halvskugga under ett stort träd till exempel. Ja, det är vanligt också. Det är också väldigt vanligt. Och då kan man göra så här, tycker du? Ja. Jag är glad att se att den perenna djungeln är med här också. Ja, vi får se hur länge den håller. Annars är det ju så att man kan plantera i skugga, så passar ju flitiga lisa till exempel. Mm. Det är ju något som lyser upp och tål, både halvskugga och helskugga. Och sen så har vi satt även här en liten gång fram som man kan trampa på en krypkåtula. Som faktiskt doftar tallbarr när man kliver på den. Och sen en geranium, en låg geranium, här en näva. Just det, som är så himla fin i höstfärgerna. Ja, och den kommer ju också växa ihop helt, så det kommer bli alldeles marktäckt här också. Och den har stora, jättesöta vitrosa blommor. Där kan till och med jag se att det där är lite tätt, för den blir ju otroligt. Då får man lyfta upp och ge till grannen eller ta med sig hem. Ja. För det är en jättefin marktäckare. Och sen har vi gullgrönan där borta som ser lite ut som hjortronplantor. Och är fina största delen av året. Och blommar med gula blommor på våren. Ja. Och så fjällkåpan. Som blir som daggkåpan fast mer kompakt. Mm. Ljusare i bladen. Ja, lite silvrig i kanterna. Mm. Och så har vi ett bestånd ormbunkar där. Det kan man välja en om man vill. Och nu har vi satt tre. Ja, och här har vi det som ska synas. Och så har du något lite visset här. Ja, var det nödvändigt? Ja, det tycker jag, för att det är liksom till en älskad förälder som kanske tyckte om löjtnantshjärta. Och det kommer ju att vissna ner, så det ska man inte sätta långt fram. Nej. Utan då ska man ha något som döljer. Till exempel hostan som kommer upp senare, den här funkian. Och som står i fin kontrast till den underbara rödbladiga alunroten. Inte svåra växter någon av dem. Säkert inte särskilt svåra att få tag i heller, utan det är fungerande. Mm. Men här kan man ju ta av. Hur har du det med härdigheten på de växter du har valt? De ska vara härdiga dessa. Det kan vara lavendeln som är svår i allra mest nordliga lägen. Mm. Och fjällkåpan, det hörs på namnet att den går långt upp i Sverige. Ja, jag tror att det ska gå bra överallt. Jag tror att många människor bekymrar sig över det här skötseln av sin egen gravplats. Ja, visst. Men det här är växter som du menar, det här kan man sätta och så kan man... Ja. I princip glömma bort och inte... Man får putsa till dem någon enstaka gång. Ja. Och som sagt, kanske sätta i någon pansera eller violet till att börja med om man vill det. Mm. Ja. Om ni inte tyckte att det här var tillräckligt med planteringsförslag, eller det kanske inte passar att plantera just så här på er kyrkogård, då finns den här boken, Blommor och grönska på kyrkogården, skriven av Gustav Alm och Stig Klein. Dels finns här fler planteringsförslag och också många idéer på olika sorters buskar och perenner som man kan använda på kyrkogården. Här står också vad man får och inte får göra på kyrkogården. Nu ska vi till London, för i mars i år så besökte Gröna Rum en märklig 1800-tals kyrkogård där. För turister är den här kyrkogården kanske mest känd för att Karl Marx är begravd här. Men Highgate Cemetery i London består av två delar, och det är den västra som är den värdefullaste och absolut vackraste. Highgate är en av sju stora begravningsplatser som anlades i London från mitten av 1800-talet. Idag drivs den i privat regi av föreningen Friends of Highgate Cemetery, FOHC. Well, I think the primary concern of local people, and indeed people from all kinds of nations who came here to sign a petition, was that it was immoral, quite improper, to shut a grave burial place so that mourners couldn't get in to visit their loved ones, although at that time it was completely derelict. It was no good condition then? It was so bad that it was almost impenetrable, and one little girl of three said to her grandmother, she'd been to see a place which was a forest with a jungle inside.
And that's really what it was. Very, very, very overcrowded with vegetation and crumbly buildings. And pretty inaccessible. När Vänföreningen tog över skötseln av Highgate 1975, då var kyrkogården så gott som fullbelagd och hade stängts på grund av penningbrist. Förfallet hade redan börjat. Sedan dess har kyrkogården och monumenten restaurerats mycket varligt. Idag finns här 52 000 gravar och här hålls fortfarande begravningar då och då. Well, it's so important. It's been classified as a grade 2 star listed park. And in addition to having the most important funerary architecture in any English cemetery of the Victorian period, it's the way in which the vegetation complements the buildings and the extent of the vegetation. I think almost every kind of ologist has been here to survey, the arachnologists, the lepidopterists, the herpetologists. We've had people from literally all the different communities connected with wildlife and plant life coming here to do surveys. And the London Natural History Society have recorded an enormous number and variety of plants here, which of course are multiplying and which will be enhanced by what we bring in here from our own gardens too. Murgrönsklädda gravar och stenar som nästan lyfts av trädrötterna skapar trolska partier på kyrkogården. Plötsligt leds man in i den egyptiska gången och finner häpnadsväckande arkitektur. Libanonseden på topp har gett namn åt platsen, Libanoncirkeln, som innehåller 20 familjekatakomber. Well, the cedar of Lebanon was here when the company bought the land and started to develop the cemetery. It was a very small tree then, about the size which we now are. There are pictures of it in the local paper at that time, and they built the circle around it. So they obviously felt that they didn't want to remove things also. Is it a good symbol for this cemetery? I suppose so. It is a symbol of continuing life, perhaps. Mm. How would you describe the landscape architecture of Highgate Cemetery? I think it is very much a balance between the position of the graves and the care of the graves and retaining the vegetation as a background. When we first came here, it was extremely overgrown. We spent about 8 years cutting down small sycamore. But we have, on this side, more or less got that under control now. But you want the balance between the two, the native trees and plants as a background to the graves. What would this place have looked like if the Friends of Highgate Cemetery didn't took over in the 70s? Would it have been totally overgrown? Well, it pretty well was totally overgrown when we came here. There was a lot of local concern about this. So, yes, I suppose if we hadn't, it would have got worse and worse, and more of the structures would have been damaged, and it would have been almost impossible to get around. How difficult is it to keep the balance between the vegetation and the graveyard here? Well, it is difficult, but as you know, we're a charity. We have limited amount of permanent staff on site. It is primarily, obviously, a place for burial and for grave owners, obviously, to visit and tend the graves of their loved ones. But it's also a site of nature conservation importance. Mm-hmm. And it's really carrying out management, effective management, to maintain habitats for wildlife and obviously to cater for access for grave owners. And of course, the many visitors that visit both cemeteries. But you have a lot of old perennials, for example, here. We do. We have a lot of old perennial plants, and again, it's that balance between horticultural species and wild flora, wild species. In the woodlands, although it's a secondary woodland, of course, it's grown up over many years. It used to be more of a lawn cemetery with formal stately trees. Now, of course, over the last 20, 30 years, it's grown up into secondary woodland. Mm-hmm. But great glades have been created, woodland edge patterns have been created, open vistas into graves have been created. And it's this sort of mysterious and magical sort of air and sense of magic and mystery. Every corner you go round, you see something new. And all that's been
effectively sort of promoted over 20 years or more by the Friends who have planted so many plants. You get a lot of the ivy that obviously frames some of the monuments and ivy creeping up at the trees, although of course we control ivy on some of the mature trees. Yeah. What have we got here? In this wonderful site here, you have a great mixture of ornamental garden plants and indeed wild flora. You have cyclamen, which unfortunately have just finished blooming, pulmonaria, lungwort, which was of course in the medieval ages used for cough remedies. You have snowdrops, which are just finishing flowering, dwarf narcissi, and on the corner over there you have lycosium, which are sort of a giant relative of the snowdrops. Yes. And mixed in between that, vetches and primroses, and basically plants, once they're planted up by the Friends, they're just happy. They just go and ramble away, and it's just sort of really keeping a check on the invasive species and making sure that one particular group of plants doesn't swamp out the next. But do we, for example, plant in new hybrids, modern plants? Or are they forbidden here? No, I wouldn't say they're forbidden. We don't at the moment, but we would consider it, perhaps. I mean, for argument's sake, perhaps not in the Western Cemetery, but in the East, perhaps, where we've looked at various graves, and perhaps the existing graves have got perhaps just thistle, some coarse grasses. We would look at the grave to make sure there wasn't any interest in lichens or mosses or anything else, and cultivate that particular grave. And then perhaps if a person wants to donate some finance, some sponsorship or whatever, for purchasing perhaps some hybrid tea roses or a collection of other plants, then yes, we would consider it, certainly. I mean, it's a matter of balance, not too much gaudiness, as long as perhaps they were softish colours perhaps, and they blended in with the overall framework, no problems. Okay. No problems. Vänföreningen äger idag ett företag som ansvarar för driften av Highgate, och man lägger ner stor omsorg på platsen. På den västra kyrkogården där släpps ingen in utan guide. Turistgrupperna visas runt enbart på särskilda tider. Och Mrs. Pateman, hon följde oss hela tiden för att vi inte skulle trampa fel. It is a sensitive place. It's a very fragile place. And we love having people here who have a really sincere and reverential attitude. Whether they're school children who've never seen a hedgehog or a field mouse, for instance, or whether they're American students studying Victorian funerary architecture, or people from the National Art Collections Fund. Wide variety of people who come here. And I may say quite a lot of jolly nice people from Sweden too. Gröna rum är slut för idag. I nästa veckas program ska det handla om evigt gröna rum. Hej då!